Maskin. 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 Ögonblick. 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 Arg. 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 Bra. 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 Låt. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Lägga. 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 Fastan. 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 Ofta. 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 Dåtid. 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 Maskin. Maskin. Ögonblick. Ögonblick. Arg. Arg. Bra. Bra. Låt. Låt. En gång. En gång. Lägga. Lägga. Fastan. Fastan. Ofta. Ofta. Dåtid. Dåtid. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Ganska. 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 Svänga. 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 Försiktig. Försiktig. Försiktig.
Försiktig. Känd. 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 Ärliga. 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 Dator. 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 Spindel. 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 Flytta. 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 Fyra. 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 Dela med sig. Dela med sig. Ganska. Ganska. Svänga. Svänga. Försiktig. Försiktig. Känd. Känd. Ärliga. Ärliga. Dator. Dator. Spindel. Spindel. Flytta. Flytta. Fyra. Fyra. Dra. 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 Funde. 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 Fröken. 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 Korkad. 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 Snabbt. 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 Vänta. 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 Ingen. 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 Makt. Makt.
Makt. Makt. Passera. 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 Viktig. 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 Dra. Dra. Funde. Funde. Fröken. Fröken. Korkad. Korkad. Snabbt. Snabbt. Vänta. Vänta. Ingen. Ingen. Makt. Makt. Passera. Passera. Viktig. Viktig. Någonstans. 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 Ytterligare. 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 Matvaror. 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 Mörk. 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 Värdefulla. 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 Utländsk. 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 Fruktansvärd. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Pris. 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 Feber. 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 Någonstans. Någonstans. Ytterligare. Ytterligare. Matvaror.
Matvaror. Mörk. Mörk. Värdefulla. Värdefulla. Utländsk. Utländsk. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Pris. Pris. Feber. Feber. Rulla. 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 Form. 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 Fortfarande. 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 Upprörd. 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 Helikopter. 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 Rusa. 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 Kapten. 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 Stånd. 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 Ignorera. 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 Kommer. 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 Rulla. Rulla. Form. Form. Fortfarande. Fortfarande. Upprörd. Upprörd. Helikopter. Helikopter. Rusa. Rusa. Kapten. Kapten. Stånd. Stånd. Ignorera. Ignorera. Kommer. Kommer.
Dikt. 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 Lyckönskan. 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 Burk. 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 Annan. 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 Tillsammans. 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 Granne. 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 Annorlunda. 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 Låta. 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 Kontanter. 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 Omfattande. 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 Dikt. Dikt. Lyckönskan. Lyckönskan. Burk. Burk. Annan. Annan. Tillsammans. Tillsammans. Granne. Granne. Annorlunda. Annorlunda. Låta. Låta. Kontanter. Kontanter. Omfattande. Omfattande. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Innehålla. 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 Vård. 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 Pengar. Pengar. Pengar.
Pengar. Rik. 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 Liv. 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 Djungel. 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 Mod. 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 Tyst. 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 Bygga. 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 Glömma bort. Glömma bort. Innehålla. Innehålla. Vård. Vård. Pengar. Pengar. Rik. Rik. Liv. Liv. Djungel. Djungel. Mod. Mod. Tyst. Tyst. Bygga. Bygga. Undra. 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 Problem. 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 Blåsa. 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 Läsa. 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 Spridning. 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 Klättra. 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 Cirkel. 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 Eftersom. Eftersom.
Eftersom. Eftersom. Favorit. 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 Tal. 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 Undra. Undra. Problem. Problem. Blåsa. Blåsa. Läsa. Läsa. Spridning. Spridning. Klättra. Klättra. Cirkel. Cirkel. Eftersom. Eftersom. Favorit. Favorit. Tal. Tal. Förvänta. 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 Argumentera. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Måste. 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 Vilja. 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 Spendera. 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 Bära. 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 Berättelse. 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 Säk. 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 Utsökt. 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 Förvänta. Förvänta. Argumentera. Argumentera. Dela upp.
Dela upp. Måste. Måste. Vilja. Vilja. Spendera. Spendera. Bära. Bära. Berättelse. Berättelse. Säk. Säk. Utsökt. Utsökt. Mot. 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 Lopp. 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 Slott. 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 Förklara. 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 Även. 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 Galen. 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 Dålig. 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 Här. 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 Ljuv. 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 Palats. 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 Mot. Mot. Lopp. Lopp. Slott. Slott. Förklara. Förklara. Även. Även. Galen. Galen. Dålig. Dålig. Här. Här. Ljuv. Ljuv. Palats. Palats.
Elfte. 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 Tandkräm. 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 Konstig. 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 Olja. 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 Plocka. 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 Allmän. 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 Uppskatta. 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 Krypa. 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 Historia. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Elfte. Elfte. Tandkräm. Tandkräm. Konstig. Konstig. Olja. Olja. Plocka. Plocka. Allmän. Allmän. Uppskatta. Uppskatta. Krypa. Krypa. Historia. Historia. Ansluta sig. Ansluta sig. Korrekt. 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 Sådan. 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 Hårkan. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med.
Hålla med. Omintetgöra. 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 Svår. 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 Vissa. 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 Fjärdedel. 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 Hantera. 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 Rädsla. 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 Korrekt. Korrekt. Sådan. Sådan. Hårkan. Hårkan. Hålla med. Hålla med. Omintetgöra. Omintetgöra. Svår. Svår. Vissa. Vissa. Fjärdedel. Fjärdedel. Hantera. Hantera. Rädsla. Rädsla. Bekväm. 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 Nysa. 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 Språk. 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 Tunga. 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 Följ. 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 Film. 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 Högljudd. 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 Mening. Mening.
Mening. Mening. Solig. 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 Åttonde. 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 Bekväm. Bekväm. Nysa. Nysa. Språk. Språk. Tunga. Tunga. Följ. Följ. Film. Film. Högljudd. Högljudd. Mening. Mening. Solig. Solig. Åttonde. Åttonde. Slips. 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 Försäljning. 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 Höra. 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 En. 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 Excitera. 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 Kram. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Huvudvärk. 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 Tidning. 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 Aldrig. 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 Slips. Slips. Försäljning. Försäljning. Höra.
höra. En excitera. Excitera. Kram. Kram. Skaffa sig. Skaffa sig. Huvudvärk. Huvudvärk. Tidning. Tidning. Aldrig. Aldrig. Begränsa. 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 Betyda. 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 Blockera. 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 Dessa. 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 Vaken. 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 Växa. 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 Höja. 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 Smärta. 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 Ung. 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 Spricka. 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 Begränsa. Begränsa. Betyda. Betyda. Blockera. Blockera. Dessa. Dessa. Vaken. Vaken. Växa. Växa. Höja. Höja. Smärta. Smärta. Ung. Ung. Spricka. Spricka.
Skatt. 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 Bad. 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 Vad. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Trevlig. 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 Ljus. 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 Tillräckligt. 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 Tro. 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 Tidigt. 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 Riva. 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 Skatt. Skatt. Bad. Bad. Vad. Vad. Känna till. Känna till. Trevlig. Trevlig. Ljus. Ljus. Tillräckligt. Tillräckligt. Tro. Tro. Tidigt. Tidigt. Riva. Riva. Ingenting. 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 Bredvid. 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 Paraply. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig.
Reste sig. Mest. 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 Sjätte. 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 Cirkus. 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 Dam. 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 Högskola. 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 Tå. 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 Ingenting. Ingenting. Bredvid. Bredvid. Paraply. Paraply. Reste sig. Reste sig. Mest. Mest. Sjätte. Sjätte. Cirkus. Cirkus. Dam. Dam. Högskola. Högskola. Tå. Tå. Yr. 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 Kök. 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 Verklig. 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 Postkontor. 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 Ovan. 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 Salt. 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 Sjukhus. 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 Återställa. Återställa.
Återställa. Återställa. Redan. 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 Storlek. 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 Yr. Yr. Kök. Kök. Verklig. Verklig. Postkontor. Postkontor. Ovan. Ovan. Salt. Salt. Sjukhus. Sjukhus. Återställa. Återställa. Redan. Redan. Storlek. Storlek. Snart. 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 Motsatt. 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 V. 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 Lugna. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Fixera. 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 Ordbok. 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 Semester. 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 Om. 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 Inuti. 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 Snart. Snart. Motsatt. Motsatt. V.
V. Lugna. Lugna. Mycket liten. Mycket liten. Fixera. Fixera. Ordbok. Ordbok. Semester. Semester. Om. Om. Inuti. Inuti. Vägg. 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 Få. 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 Par. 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 Tur. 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 Samla. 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 Trött. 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 Himmel. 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 Någonsin. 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 Resa. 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 Också. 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 Vägg. Vägg. Få. Få. Par. Par. Tur. Tur. Samla. Samla. Trött. Trött. Himmel. Himmel. Någonsin. Någonsin. Resa. Resa. Också. Också.
Datum. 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 Flitig. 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 Lyssna. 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 Mirakel. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Nervös. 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 Bit. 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 Privat. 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 Slät. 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 Föra. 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 Datum. Datum. Flitig. Flitig. Lyssna. Lyssna. Mirakel. Mirakel. Lägga märke till. Lägga märke till. Nervös. Nervös. Bit. Bit. Privat. Privat. Slät. Slät. Föra. Föra. Tillförsel. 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 Ingång. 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 Varg. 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 Skörda. Skörda. Skörda.
Skörda. Peruppert. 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 Gåva. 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 Klot. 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 Under. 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 Marsch. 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 Hylla. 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 Tillförsel. Tillförsel. Ingång. Ingång. Varg. Varg. Skörda. Skörda. Peruppert. Peruppert. Gåva. Gåva. Klot. Klot. Under. Under. Marsch. Marsch. Hylla. Hylla. Sylt. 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 Tung. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. För. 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 Bita. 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 Vana. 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 Ingenjör. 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 Förlåta. Förlåta.
Förlåta. Förlåta. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Verka. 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 Sylt. Sylt. Dung. Dung. Delta i. Delta i. För. För. Bita. Bita. Vana. Vana. Ingenjör. Ingenjör. Förlåta. Förlåta. Ha sönder. Ha sönder. Verka. Verka. Förtroende. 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 Halv. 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 Skynda. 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 Stå. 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 Unge. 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 By. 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 Uttrycka. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Dölj. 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 Föredra. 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 Förtroende. Förtroende. Halv. Halv. Skynda.
Skynda. Stå. Stå. Unge. Unge. By. By. Uttrycka. Uttrycka. Ha på sig. Ha på sig. Dölj. Dölj. Föredra. Föredra. Elev. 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 Grotta. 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 Hammare. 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 Vår. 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 Gym. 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 Bland. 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 Både. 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 Respekt. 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 Förlåtelse. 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 Hav. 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 Elev. Elev. Grotta. Grotta. Hammare. Hammare. Vår. Vår. Gym. Gym. Bland. Bland. Både. Både. Respekt. Respekt. Förlåtelse. Förlåtelse. Hav. Hav.
Farlig. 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 Generad. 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 Ambulans. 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 Grov. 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 Orsak. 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 Perfekt. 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 Schema. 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 Repa. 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 Fred. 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 Vandring. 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 Farlig. Farlig. Generad. Generad. Ambulans. Ambulans. Grov. Grov. Orsak. Orsak. Perfekt. Perfekt. Schema. Schema. Repa. Repa. Fred. Fred. Vandring. Vandring. Endast. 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 Traditionell. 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 Nämna. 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 Klass. Klass. Klass.
klass tråkig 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 näsduk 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 sinne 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 glans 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 företag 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 skylt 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 endast endast traditionell traditionell nämna nämna klass klass tråkig tråkig näsduk näsduk sinne sinne glans glans företag företag skylt skylt bubbla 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 choklad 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 medicin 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 reparera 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 utan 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 så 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 potatis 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 användbar användbar
Användbar. Användbar. Fält. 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 Hitta. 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 Bubbla. Bubbla. Choklad. Choklad. Medicin. Medicin. Reparera. Reparera. Utan. Utan. Så. Så. Potatis. Potatis. Användbar. Användbar. Fält. Fält. Hitta. Hitta. Skall. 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 Maj. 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 Genom. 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 Metall. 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 Rädd. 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 Ensam. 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 Ämne. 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 Bli. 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 Sätt. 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 Skala. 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 Skall. Skall. Maj. Maj. Genom.
Genom. Metall. Metall. Rädd. Rädd. Ensam. Ensam. Ämne. Ämne. Bli. Bli. Sätt. Sätt. Skala. Skala. Tillåta. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Ge. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Teater. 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 Fylla. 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 Införa. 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 Kattunge. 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 Publik. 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 Välja. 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 Tillåta. Tillåta. Bortsett från. Bortsett från. Ge. Ge. Vem som helst. Vem som helst. Teater. Teater. Fylla. Fylla. Införa. Införa. Kattunge. Kattunge. Publik. Publik. Välja. Välja.
Intressant. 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 Blyg. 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 Låna. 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 Hoppa. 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 Mål. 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 Dubbel. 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 Duktig. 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 Mäta. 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 Kust. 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 Fjärde. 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 Intressant. Intressant. Blyg. Blyg. Låna. Låna. Hoppa. Hoppa. Mål. Mål. Dubbel. Dubbel. Duktig. Duktig. Mäta. Mäta. Kust. Kust. Fjärde. Fjärde. Hosta. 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 Läsa. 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 Marknadsföra. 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 Olycka. Olycka. Olycka.
Olycka. Magont. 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 Linje. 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 Skillnad. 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 Badrum. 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 Förstå. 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 Fly. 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 Hosta. Hosta. Läsa. Läsa. Marknadsföra. Marknadsföra. Olycka. Olycka. Magont. Magont. Linje. Linje. Skillnad. Skillnad. Badrum. Badrum. Förstå. Förstå. Fly. Fly. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Tjuv. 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 Önskan. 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 Andra. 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 Mitten. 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 Kasta. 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 Mellan. Mellan.
mellan mellan tallrik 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 räkna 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 stiga på stiga på handla om handla om tjuv tjuv önskan önskan andra andra mitten mitten kasta kasta mellan mellan tallrik tallrik räkna räkna dagligen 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 övergångsställe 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 tur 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 gräs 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 dubbelt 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 egen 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 lära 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 dinosaurie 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 tryck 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 lämna tillbaka lämna tillbaka lämna tillbaka lämna tillbaka dagligen dagligen övergångsställe övergångsställe tur
Tur. Gräs. Gräs. Dubbelt. Dubbelt. Egen. Egen. Lära. Lära. Dinosaurie. Dinosaurie. Tryck. Tryck. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Spara. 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 Golv. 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 Krona. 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 Antingen. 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 Olika. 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 Rymden. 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 Sitta. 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 I alla fall. I alla fall. Spara. Spara. Golv. Golv. Krona. Krona. Antingen. Antingen. Olika. Olika. Rymden. Rymden. Sitta. Sitta. Tvätt. Tvätt.
Segla. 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 Runt. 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 Basketboll. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Jord. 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 Hata. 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 Varför? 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 Kära. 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 Tabell. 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 Universitet. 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 Segla. Segla. Runt. Runt. Basketboll. Basketboll. Skulle kunna. Skulle kunna. Jord. Jord. Hata. Hata. Varför? Varför? Kära. Kära. Tabell. Tabell. Universitet. Universitet. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Äventyr. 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 Sjö. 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 Önskar. Önskar. Önskar.
Önskar. Vägra. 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 Bild. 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 Ängel. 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 Dött. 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 Packa. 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 Sova. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Äventyr. Äventyr. Sjö. Sjö. Önskar. Önskar. Vägra. Vägra. Bild. Bild. Ängel. Ängel. Dött. Dött. Packa. Packa. Sova. Sova. Århundrade. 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 Flera. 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 Garderob. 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 Vetenskap. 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 Detta. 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 Öva. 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 Sur. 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 Kinesisk. Kinesisk.
Kinesisk. Kinesisk. Bättre. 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 Populär. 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 Århundrade. Århundrade. Flera. Flera. Garderob. Garderob. Vetenskap. Vetenskap. Detta. Detta. Öva. Öva. Sur. Sur. Kinesisk. Kinesisk. Bättre. Bättre. Populär. Populär. Skjuta. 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 Kopia. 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 Bakom. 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 Blod. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Trubbig. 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 Lim. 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 Klaga. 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 Varje. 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 Skapa. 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 Skjuta. Skjuta. Kopia. Kopia. Bakom.
bakom, blod, blod, gifta sig, trubbig, trubbig. Lim. Lim. Klaga. Klaga. Varje. Varje. Skapa. Skapa. Förmån. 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 Några. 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 Högt. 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 Skrika. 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 Komisk. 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 Hungrig. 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 Tillhöra. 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 Som. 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 Jobb. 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 Stad. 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 Förmån. Förmån. Några. Några. Högt. Högt. Skrika. Skrika. Komisk. Komisk. Hungrig. Hungrig. Tillhöra. Tillhöra. Som. Som. Jobb. Jobb. Stad. Stad.
Se. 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 Examen. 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 Steg. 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 Först. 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 Ont. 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 Sopa. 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 Utbyta. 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 Insekt. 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 Förvirra. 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 Vänlig. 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 Se. Se. Examen. Examen. Steg. Steg. Först. Först. Ont. Ont. Sopa. Sopa. Utbyta. Utbyta. Insekt. Insekt. Förvirra. Förvirra. Vänlig. Vänlig. Strand. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Smak. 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 Utanför. Utanför. Utanför.
Utanför. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Fel. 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 Kvalitet. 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 Klart. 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 Spika. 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 Rörelse. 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 Strand. Strand. Spela in. Spela in. Smak. Smak. Utanför. Utanför. Ha kvar. Ha kvar. Fel. Fel. Kvalitet. Kvalitet. Klart. Klart. Spika. Spika. Rörelse. Rörelse. Säga. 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 Behöver. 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 Jordnöt. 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 Massa. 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 Fortsätta. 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 Strejk. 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 Arbete. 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 Baseball. Baseball.
baseball, baseball. Offentlig, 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 offentlig. Tror, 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 tror. Säga, säga. Behöver, behöver. Jordnöt, jordnöt. Massa, massa. Fortsätta, fortsätta. Strejk, strejk. Arbete, arbete. Baseball, baseball. Offentlig, offentlig. Tror, tror. Därför att, därför att, därför att, därför att. Tjäna, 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 tjäna. Fack, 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 fack. Oförskämd, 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 oförskämd. Något, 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 något. Huvudstaden, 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 huvudstaden. Billig, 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 billig. Kort, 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 kort. Snälla du, snälla du, snälla du, snälla du. Sten, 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 sten. Därför att, därför att. Tjäna, tjäna. Fack,
Oförskämd. Oförskämd. Något. Något. Huvudstaden. Huvudstaden. Billig. Billig. Kort. Kort. Snälla du. Snälla du. Sten. Sten.